Hej! Hej! Här har jag landat nu med PO och Bibi. Ja. Välkomna hit! Tackar, tackar. Vad kul! Jag vet ju att det här är fantastiskt att just ni har fått komma hit. Därför att du har ju varit engagerad, kan man säga, i Bingolotto under många år. Ja, jag har hjälpt klubben att sälja lotter. Ja. Så att föreningen ska få pengar till kassan. Ungdomar. Ja, berätta vilken förening är det? Turbergs bowling. Bowling, ja. Och det... du, mitt rekord är 238 tror jag, eller något sånt där. Ja, jag har 279. 279. Är du så där att du fortfarande tycker att det är jobbigt med det där klotet som nej, inte... Nej, jag klarar inte det. Nej. I det här läget. Nej, inte i det här läget. Nej. Det här var kul. Du, vad roligt att ni... Och dessutom, ni har varit ett kärlekspar väldigt länge. Ja. Hur länge har ni varit gifta? Bibi, svara på det. 56 år. 56 år! Ja, det är häftigt, det är häftigt. Sen vet jag också, du är här i din rullstol nu. Ja. Och jag vet, vi pratade lite innan i pausen. Ja. Du vill ju också tacka några speciella jag människor. Vill tacka sjukvården som har hjälpt mig under 20 år. 20 års tid. Utav olika... grejer va? Ja. Ena eller andra och så vidare. Ja. Men jag är väldigt tacksam. Det tar de emot, såklart. Underbart fint. Verkligen. Men du, berätta nu bara, för det är många som sitter där hemma och tänker, varför fick inte vi komma hit? Mm. Och hur känns det? Hur fick ni, alltså fick ni bingo på en lott? Ja. Och hur, trodde ni att det var sant? Nej, jag trodde inte det var sant, utan jag lugnade mig till på måndagen och ringde och kollade och jag var välkommen till finalspelet. Häftigt! Och det värmde. Du, vad tycker du? Ska vi sätta igång hjulet? Det är lyckat. Vi gör det. Vi sätter igång hjulet. Men vi snurrar ordentligt. Det är klart att det ska snurras ordentligt. Vrid stolen. Så. Då vrider vi upp oss här. Ja. Jag placerar den här röda knappen här nu, PO. Ja. Inom räckhåll. För jag menar, du vet ju hur det här fungerar. Ja då. Har du räknat ut vart du ska trycka också, eller? Nej, jag tänkte, det här är underhållning. Ja, så det ska ju gå länge. Ja, undrar hur många varv det här hjulet har gått i sin livstid. Du trycker såklart när du vill, ja. Så ser vi vart vi hamnar. Vad säger du när jag ska trycka? Nej, jag är tyst som en mus i detta läget. Ja. Jag kör! Där kör vi! Oj, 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 oj. Då ska vi se här. Mm. Du ser att den bjuder på underhållning här. Ja, det var det som jag... Ja. Lite extra. 56 år. Mängder av bingolotter sålda. Här kommer belöningen. Det är nära... Det är... Vi ska se vad som händer här. Kan... Jag blir alldeles yr! Nej. Ja, vad spännande! Men du, 500 000! En halv miljon! Jag bockar! Oj, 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 oj. Ja, det var inte dåligt. Vi vänder om dig här nu, PO. Vi hjälper PO vända om sig här. Tack. PO, så att du kommer runt bara så här. Ja. Vi vill såklart säga stort grattis! Tack! En halv miljon kronor. Härligt! Jag bockar! Bockar och bugar!